ingenting. Vi bråkar inte, Rickard, du och jag. Nej, nej, nej. Good luck, guys. Kör av han bara, Micke, så bråkar han inte. Good luck, Nero. Good luck. Ready, green, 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 green. Right side, clear. Right side, still there, clear. Left side, clear. Passa upp nu, Micke. Left side. Still there at your door. Still there. Jag vet inte fan vad jag ska lägga mig. Jag lägger kvar. Still there. Three wide. Left side. One wide. Still there. Still there, three wide. No hole yet. Left side, one only. Still there, quarter. Still there. Still there. Still there. Clear. On your left. Still there. Still there at your door. Fan vad sakta det går nu. Clear. Ja, men det är den jävla bita bilen som inte kommer om. Var det bra, Jocke? Ja, okej. Jag ligger kvar där jag startade. Bakom Johan. Du då? Jag tappar en, tror jag, men vi ligger här och... Ja, vi är en hel klunga. Right side. Still there. Still there at your door. Still there and clear. Fucking slagging. Not for me. I'm okay. Left side. Still there, right next to you. Still there. Still there. Still there, quarter. What do you need to say there, Johan? Jonas. Clear. Shut it. Left side. Still there at your door. Stay right.
Fick ju häng på Bastian direkt här nu. Är Bastian framför dig? Ja. Ja. Tires, just nice and easy on your tires. Left side. Come here, put in the inside. Still there. Clear. Right side. Jag gillar inte spanjorer. Nej, de är lite galna. Still there. Clear. Left side. Still there. Still left side. Clear him. Left side. Still there. Clear. Har du mutat, Jonas? Nej. Sorry about that, David. Ibland hatar man slipstreamen i de jävla bilarna. Nej, Jonas har inte blivit mutat. How's it going there, JJ? Yeah, yeah. Good. Fam? Yeah, yeah, fam. When somebody disconnects my lag. I did a little bit then. Did you get rid of your lag, Eero? No, when somebody leaves, okay. I get lag again. Oh, yeah. It happens to me too. Sometimes. Johan kommer döda någon här ifrån snart. On your left. Ja, det var nära. Still there. Still there. Still there. You're clear. Jag håller på att försöka få de här två diskvalificerade. Har du många off-tracks eller? De? Nej, men de framför. Okej. Jag försöker lura dem. Ja, då fick de en till. I varje fall han längst fram. Still there.
still there at your door. Are you kidding? Still there. Fan, still there at your door. Stanna känns det som ibland. You're clear. Ja, nu har du chansen att sticka, Rickard. De håller på att fighta så här bak. Det är därifrån. One on the right side. Still there, still there. Still there at your door. Clear. Oh shit. Nej, var det var du som bromsade så jävla tidigt. Driver off straight, looking good. Tidigt? Still there. Ja. Jag bromsade still efter there at your door. Tre korna. Fläktrem, men bromsar vi fyra. Still there, still there. Still there. Clear, clear. Right side, clear. Bastian fick en off track till. Left side, clear. Okay, I'm sorry I don't read the chat, but it's kind of interesting race here. Left side. Shut up, you are. Clear. Fuck. That's 32, Steven. Ja, är det bättre att gå i tidigt depå, Rickard, eller? Right side. Still there. Där är lutåtet. Här kan man göra det då, tro. Clear. Jag ska göra det nu. Vi behöver 11 liter. Jag tar i så mycket, ja. 11 liter to finish. Ska vi gå in nu? Ja, jag fyller upp bilen nu. Det räcker att fylla 3,9. Det borde det göra. Johan gick också in. Left side, clear. Tog i 2-3 liter för mycket, säger jag. Jag hoppas att du har bättre tur med trafik. Left side. Gick ni båda in? Ja. Still there. Still there. Clear. Sorry about that.
Yeah, I read the chat when I'm able to. Johan, vänta på mig då. Jo då. Förlora på det här, jag hamnar bakom Barnes nu. Han kör som en jävla pajas. Ja, han kom ut från depå, så han måste ha tjänat på det tror jag. Fy fan vad rädd jag blev. Han säger car right när Johan van der Belt går in i depån. Och jag håller på att klippa på Apex. Tänkte missa jag honom. Vad hände med ditt depåstopp då, Mick? Det bara försvann. Ja, det gjorde ju det. Jocke, du kan gå in. Tack.
nu försöker vi bara jaga kapten. Ja. Fan vad jag fått köra om bilar nu alltså. Uff. Man hamnar ju bra bland långsamma. Jag hade en jävla tur. Still here, man cape. Oj, oj, oj. Vad hände Jonas? Laggade till. Åh, fan. Klarar du bilen? Det var långt ut på gräset. Ja, jag klarade bilen, men helvete, jag fick fris. Misständning menar du, Jonas? Det är någonting med den här jävla S-stapeln på nätverket, vet fan vad den är. Fuck. Var det de som är bakom dig, Rickard, som vi fightades med förut? Nej, de är framför. De har inte varit i depån. Okej. De är ganska snabba, de som jag har framför mig, nämligen. Ja, fast de knappar inte in. Jag drar ifrån dem. Ja, jag knappar in på dem. Bra. Jag försöker ta mig om dem på något sätt. Det är inte säkert att de har varit i depå ens. Nej, det tror jag inte de har varit. Men de vet ju inte att jag har varit där. Nej. Det går ändå fortare nu på den här tiden när vi låg i packet där. Det är bra. Bilen är ju helt fucked up. That was close. Flytta på det då, för fan, det är ju ett varv bakom. On your right. Clear.
tappade nästan bilen på grund av den där jävla kuken. Vem? Julian kuken? Ward. Okej. Did you crash, JJ? I spawned and now I've just come in to get some fuel. I hope you get that graphics card, man, okay? Trump eller Piers Kock, eller du jämligt bra till. Man ligger bakom er och spar soppa. Fjorton minuter kvar. Freebie nu, Micke, går den i depå här. Okej. Thank you.
you pitted the arrow? No. I can do 4 laps. Okay. Still lagging like hell. Thanks, Jeff. Thank you. No problem. Blir du av med dem, Micke? Ja, nu tror jag blir av med dem. Nu är det 1,5 bak. Nu får vi reda på om jag slår honom i depån. Ja, jag lär ju inte göra det. Nej. Fem sekunder bakom. Pit road. Did they follow you into the pit, Zero? No, I didn't. Have you pitted, Jocke? No. 3 laps left. Okay.
Det här är ingen favorit alltså. Det här är ingen bra på den här banan. Nej. Kunde ju varit fast nu. Jag kör ju som jävla kratta nu. Kunde varit Mosport. Om du har tur så får du en freebie till. Nej. Jag tog bren. Are you streaming at all? No. Okay. Jag tog också bren, det var gött. Han gör den Eppe. Du påkör första varvet. Jo, men din mick. Jag har ingenting. Jag har inte sagt någonting. Bastian är ute med. Right side. Clear. Men jag har honom inom räckhåll. 3 sekunder. Ja. Gör jag sån jävla rookie-misstag. Nej, jag blev påkörd. Driver du med mig? Nej. Illa eller? Nej, jag tror inte, jag vet inte. Jag fick ju liksom bromsa in så att... Jävla skit. Fan vad oflyt du har, Micke. Nej, men vi låg och fightade flera stycken framför. Ja. Då fick man ju liksom bromsa in för de två som låg och slogs. Men han bakom mig bromsade inte in.
Nu borde alla ha varit i depå, va? Hamnar bakom Burns igen. Kul. Nej, nu blev jag påkörd igen. En jävla fajas. Nice work, Martin. Nice, thank you. Thank you. Vad gjorde han då? Ah, han körde på mig. Jag bromsade mellan 3:an och 4:an där efter asfalten. Och han rammade mig bara. Han bromsade inte ens. Nej, såg du det? Ja, jag låg bakom. Ja. Det såg inte ut som han bromsade i alla fall. Nej, han gjorde inte det. Jag bromsade så sent jag kunde så. Jag skiter här. Lycka till. Vi hörs. Ta hand om dig, gubbe. Ja, detsamma. Hej, hej. User disconnected from your channel. Fan vad surt. Ja, jag blev påkörd tidigt. Av honom? Jag inte kunde ha, nej. Av någon, jag kommer inte ihåg vem det var. Men ja... Han som inte kunde hålla spår, han skulle köra om mig, men han kunde inte hålla spåret på utsidan. Jag har köttskalle. Det är mycket soppa idag igen. White flag. Ja. Ero? Basta. Yes! Yes! Congratulations, Noah. Well done. Nice, Eero. Congrats. Yes, congrats. Nice. Good one, Eero. You have to do an interview now. Yes. Good luck, Eero. This is crazy. For a bit, I lost many seconds. That was a good time. Thanks for a good race.